harakirikorv, världens starkaste korv. Jag äter på en t-shirt. Misslyckas att du kan ha gjort det. Vad är det datum idag? 12. 10. 11 blir det. 11. 03. 12 va? 12. Oh, shit. Pappret. Ställ upp där borta som alla dumma idioter. Men är det, är det korven eller? Allt. Vi ska fortsätta. Hörru, ta på dig handskar. Det tar fortfarande 4 minuter när den är färdig. Ingen senap, ingen ketchup, ingen dricka på fucking 5 minuter. 5 minuter. Spiller du tappa någonting så blir du diskad. Rör något på din kvar på något sätt till vi blir diskad. Spotta kärringen ut någonting så blir du diskad. Har du fattat reglerna? Yes. Lycka till, må. Tiden börjar nu. Vill inte. Vill inte. Håll upp den. De tilt. Akta baksidan. Akta baksidan. Tilta inte. Men driver du med mig eller? Drog du sekunder? Spel inte, jävla bög. Kom här då. Suck it up, bitch. Kämpa, vad fan, vi står. Eller hur? Vi pratar om att han är i huset. Ingen fattar vad du säger. Kom igen nu. Du var starka, starka. Nu kommer tårarna. Alltså. Om du klarar det här så får du fan VIP-biljetter varje söndag. Ja, gör du. Man då? Det var 4 minuter kvar nu. Oj, va. Åh, nu kommer tåren. Jag gråter ju. Ja, jag klarar det. Kom igen nu Robin. Varje söndag. Ingenting kvar. Jag var tredje i ett vardagsrum. Behöver jag betta det? Jag kommer börja grita. Det är stor för fan. Den växer i handen. Kom igen. Han skakar. Jättelig. Han gjorde det. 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 Varför inte spotta ut? Varför skakar? Det var lite svett på honom. Du har 2 stycken kvar. 2 stycken kvar. Du tar det här. Det är jobbigt. Det är jobbigt. Åh, oh, fy fitta. Kom igen. Bra. Nej, vi tror på dig. Det där tar du sista tuggan. Bara hela. Det ser ut som en evighet, eller? Oh! Det är en tugga kvar. Den där trycker in. Hela i käften. Är det gott? Lite rostat. Kom igen, sista. Kom igen, in med hela i munnen. Ta in i munnen så det är som att tugga tanktråd för fan. Men du försöker sälja svin. Vad höjt. In med den. Nej. Ända 40 kvar. Gör det! Kom igen! Kom igen! Har du domen bort i fötterna och händerna? Öronen, har du känt honom? Jag har ingenting. Jag kände öronen. Sista. Kom igen, direkt. Ja, den där har du ju hela. Jag har jag har ångest. Ja, men det är ingenting kvar. Jag har ingenting kvar.
kör nu för fan. Du kan ta det lugnt, du får en minut på. Ja, det är bra. Det är gränsfall, det är gränsfall. Han äter upp det, så det är lugnt. Jag har dom med det lönsiktet. Kom igen, du har inte mycket tid kvar nu, du klarar det här. Kom igen då. Sista, tryck på det. 50 sekunder kvar, du hinner. 50 sekunder kvar, kom igen, tryck in sista biten. In här då. Sälj det där. Ja men, gör det. Bra. Slicka upp fingrarna då, slicka upp fingrarna. Slicka som en hora, kom här då. Kom igen då. Du klarar det här, kom igen, svälj. Lär dig svälja för fan. Kom igen. Sista, du har mycket kvar nu. 23 sekunder, grabben, nu har du gått om. Kom igen, slicka, inte kräkas, inte kräkas. Bakna händerna, vi tänker på det. Slicka som en hora, kom här då. 10 sekunder kvar. 8, 7. Slicka upp då, måste godkänna händerna också. Stanna på nu. Sluta gnäll som en kärring. Får se på händerna. Ska godkänna det här då? Ja! Fy fan! Ska vi godkänna det här då? Ja! Jag får fundera lite grann här. Jag får fundera lite grann. Hör du? Nej, jag kan. Håll på dörr. Grattis. Woho! Du får kräkas. Får jag dricka nu? Det får jag göra vad du vill. Här ska du ha. Nej, vatten försämrar det. Du ska dricka yoghurt. Inte grattis. Har du fått ditt biljetter till Big Brother också? Hela säsongen. Ta vatten.